Så slutligen här ska vi säga några korta ord om sjuflödet. Det kommer räknas ett antal uppgifter på detta som förtydligar det lite mer, för det är inte säkert ni riktigt förstår det jag försöker förklara nu. Men vi har ju Q sen tidigare, då har det varit last per meter, och det är det ju här också som man ser på enheten. Men då har vi haft en last som är vinkelrätt mot balken, en böjande last kan vi säga. Här ligger lasten, vad ska man säga, i balkens längdriktning. Så det blir en tvärlast, ett sjuflöde på balken. Och det kan vi då räkna om till från den här formen vi hade som beskrev sjuspänningen. Kan vi räkna om det så att sjuflödet bestäms med tvärkraften gånger statiska momentet delat på i. Då. Detta förtydligas i ett antal uppgifter framöver här. Det allra sista vi ska säga här, det är någonting som heter effektiv spänning eller jämförelsespänning eller von Mises-spänningen brukar man kalla det. Och det är att vi har normalspänning och vi har sjuvspänning, men vi har ett materialdata som bara ger normalspänning. Och då måste vi väga ihop våra spänningar på något sätt så vi kan jämföra mot vårt materialdata. Så inte den här effektivspänningen blir högre än till exempel REL. Von Mises är en av gubbarna som har hållit på med detta, och det har blivit den mest ingenjörsmässiga effektivspänningen, och det är den vi kommer använda här. Så att ni kommer bara använda formen helt enkelt. Vi bryr oss egentligen inte om var den kommer ifrån. Så vi tar normalspänningen vi har i den punkten i kvadrat. I samma punkt har vi sjuvspänning, och då lägger vi 3 gånger sjuvspänning i kvadrat och drar roten av detta, och det är det vi kallar von Mises effektivspänning.